välkommen till en helt ny video här på min kanal. Klockan är, fan klockan? 17.43. Och jag har suttit och redigerat hela dagen, legit hela dagen, alltså från typ 11. Men i alla fall, jag ska visa vad jag har gjort. Eller jag kan inte visa det nu, helvete, jag sitter och renderar den här videon. Det här är i alla fall den videon ni såg igår. Och ja, det var en grej jag nämnde i gårdagens video som jag ska visa idag. En liten sneak peek på den. För att jag känner att jag vill göra det. Och någonting jag inte har nämnt är att jag släppte ny merch igen. Jag tror inte jag nämnde det. Om vi går in på Teespring stores slash Abbe. Jag har sagt det i en stream. Jag gjorde det på streamen. Och ja, streamen fick veta. Så om vi går in på den här. Så jag vill inte ha något, såhär, något som har med mig att göra egentligen. Som jag sa. Så jag gjorde den här och ni verkade gilla den, ni som var inne på streamen. Så jag släppte den här nu, den finns i alla olika färger. Och ja, den passar liksom till allting förutom vit. Så vit finns ju inte att välja då. Passa i alla fall på att beställa nu, för att det är 4 dagar, 11 timmar, 14 minuter och 49 sekunder. Alltså de kommer finnas igen, men om ni vill ha dem så snabbt som möjligt så rekommenderar jag att köpa den om 4 dagar. Eller alltså inom de här 4 dagarna, för att annars måste man vänta i 3 dagar till innan de skickas. För om 4 dagar eller 11 timmar bla bla bla, då skickas de ut. Om ni beställer idag till exempel, då skickas de ut då. Och när ni ser den här står det 3 dagar där istället. Så jag rekommenderar att göra det nu, för det är bra om ni vill ha en sån här liksom. Och om ni inte vill vänta extra länge. Idag vet jag fan vad jag ska göra. Ni ska få följa med på mitt tråkiga liv som vanligt. Och ofokusen som vanligt. Den har blivit bättre nu. Ej, den har blivit bättre. Men ja, mitt rum är jävligt fixat nu. För att vi ska ha fotning på det här vi ska sälja. Och ja, då så ja, har vi ställt upp så här. Och så där. Och så ja, här vet jag fan. Jag måste kanske fixa där under. För jag gav ju upp efter ett tag. Mixladden fuckade för den började tjuta typ. Och så bara nej, och så bara nej, alltså, ja, nej. Men jag har snappat Terrios och ska se om han vill gå på bio. För att bio är nice liksom. Varför inte gå på bio? Men han har inte öppnat snapsen än. Och jag blir väldigt deprimerad av det. Men jag ska gå och göra 4 mackor nu. 4 mackor är skitbra. Jag har käkat mackor idag, 2 stycken. Det är den jag har käkat idag, jag är väldigt hungrig. Jag ska ta upp mina tallrikar. Och gå och göra 4 mackor helt enkelt. Jag ska äta mina mackor nu och dricka min vatten. Det här är bara vanligt kranvatten, så ni vet, jag köper såna här, dricker upp dem och sen så bara fylla på dem igen och lägger dem i kylen. Lifehack liksom. Shoutout. Men ja, jag ska äta mina mackor och så ska jag fortsätta redigera på Terrios montagegrej saken. Jag kan visa lite hur den ser ut nu om ni vill det, så då bara så där. Nu visar jag lite exklusiv här. Sen har jag inte kommit längre än sådär, men jag har en låt i alla fall. Och jag ska fortsätta här. Och ja, det här är liksom massa lag liksom. Jag ska i alla fall fortsätta med det och sen så ses vi när jag har kommit en bit. Eller när jag känner att jag är klar för dagen. Jag zoomade in också. Hej. Ja, nice. Sådär, jag sitter och spelar och så kom Hugo liksom. Han bara kom hit. Fan, ja, alltså jag fan. Det var vad som jag vill. Känd Erik. Gick det bra eller? Nu är det repeat på första vloggen någonsin på min kanal. Ja, vi går här i Täby Centrums garage och vi ska gå in och kolla på The Dark Tower. Och sen så får vi se om vi gör något annat efter det. Jag menar, allting är stängt nu. Ja. Legit everything. Sådär, nu har vi kollat på filmen, den var faktiskt sjukt bra. Har ni inte sett trailern så tycker jag att ni ska kolla på den. Ni kan få en liten sneak peek på den. Nu. What do you see? I see a tower. The man in black. And the gunslinger. They're just dreams.
They're not real, Jake. Who are you? It's you. You're a gunslinger, right? The tower protects both our worlds. If it falls, hell will be unleashed. Do they have guns and bullets in your world? You're gonna like Earth a lot. I do not kill with my gun. I kill with my heart. Alltså det är typ en nice film. Den var fan nice. Den var inte för lång tycker jag. Den var en och en halv timme. Det är lagom tycker jag. Dock så tycker jag att filmer borde fortsätta lite efter att det har hänt någonting liksom så här. Nej, det var inte det. Men ja, den liksom så filmerna borde inte ta slut direkt när grejen har hänt. Precis. Så spoiler alert. nu får ni hoppa om ni inte vill höra det här. Men det är liksom allting blir bra typ i slutet och sen så bara är det slut. Ja. Det händer liksom ingenting. Men det är så vi aldrig har fått. What the fuck? Jävla hulken. Ja. Det stängs ju för fan inte. Nej, kör av. Nej. Nej. Där längst borta står den lilla. Yes. Jävlar vad nice det här inne när det inte är någonting här. Då fattar du varför jag tycker om att skata här. Mm. Men du får inte skata. Nej, för då bryter jag min arm igen. Det var, till slut kommer du få en plastarm. Det där var då allt för den här videon, hoppas ni gillade den. Lämna så fall en stor tumme upp och hoppas ni gillade trailer-grejen. Jag klippte lite i trailern för att, ja, jag känner för det. Men ja, jag är riktigt nöjd med videon även fast den inte blev så jättelång. Men jag ska försöka börja ladda upp mera såhär CS-videos också. Ni verkade, vissa verkade gilla och vissa verkade hata att jag laddade upp sällan. Men jag menar, vem vill inte ha betalt för sitt arbete? Jag menar, jag lägger ner väldigt många timmar på att göra videosarna till er. Och därför tycker jag att, ja. Ja. Vi ses i alla fall imorgon, hejdå.